Idag började firandet av H&M-miljardären Stefan Perssons 70-årsdag. Det inleddes med ett symposium på Karolinska institutet dit till exempel finanskvinnan Kristina Stenbeck kom. Vi såg hovsångaren Loa Falkman och förstås kungafamiljen. Kungen, drottningen och kronprinsessan Victoria var på plats, liksom Stefan Perssons egen familj. Och nu fortsätter firandet här bakom oss på Berns i Stockholm där det blir en stor och pampig middag som en av Sveriges rikaste personer alltså bjuder in till för att fira sin 70-årsdag.